Men jag tycker fortfarande det här är livet. Jag tycker att vi ska flytta hit under den här korkeken. Och så ska vi sitta där. Jag tycker att Hampus är en snygg och väldigt charmerande ung man som är väldigt lik mig. Sen att det kanske är lite olika färg på oss, det är en helt annan sak. Men det gör ju ingenting. Tänk va, ett bröllop här i Kohagen. Ja. Och bröllopsnatten i Kohagen? Ja, det här är skjulet. Ja, vilken romantisk. Jag får känna fundera först på det, men... Nej, jag bestämmer. Ja. Och Gutta kunde ju viga oss. Ja, du må vara lite för romantisk idag. Alltså. Att jag blir så tajt med Hampus har nog mycket att göra med min person överhuvudtaget. Att jag alltid har ställt mig på den ensammas sida. Ola var det skvalar. Och då vill jag liksom visa honom mitt stöd. Och så är lite taktik med. Det här går ju bra ju. Jag kan ju passa på att kissa när ändå här. Okej, kanske inte så här när kanske inte ska kissa. Taktik är det därför att jag har paktat med Hampus. Blir han vald nu så kommer han att åka ut. Och då kommer Hampus att välja mig som storbonde. Jag har det jätte runt omkring dig. Det där förstår inte de andra på farmen. Vad de inte fattar är ju att jag har en baktanke bakom det hela faktiskt.